Hej hej! Och välkomna till GTA! Jag tänkte bli så jävlar, vilken tunnel! Ja, det här var äckligt. Oj, vilken fin tummelnagel du hade fått där. Ja, det här var... Tummelnagel! Tummelnagel! Jag vet inte om jag... Oj! Oj, ja, oj, oj! Det är en lång tunnel. Lång wallride och lång... Långt hopp. Långt hopp. Jäklar vad... Jag vet inte vart jag ska. Nej, inte jag heller. Åh, fy fan vad äckligt! Jag bara kör nu. Ja, men dra åt helvete vad vidrigt. Jag har ju ingen aning om vad som är upp och ner ens en gång. Nej, jag vet inte heller. Jag bara kör nu. Ja, det här var... Nu boostar jag på något. Det här var äckligt. Det här var riktigt vidrigt. Rätt fram här. Det här är alltså Hampus karta. Ah, boostad på! Hampus! Alltså, det är olika tunnlar hela tiden! Hela tiden! Hela tiden! Förhoppningsvis så blir ju inte skär lika dålig kvalitet det i gör inte det. Tunnlarna. Det gör det inte, va? Nej. Men nej. Det är ju bara för att det inte är massa jättesmå gliper, ja. Nej, men sluta! Det där när det bara var prickar, det var ju jätteotrevligt. Ja, vi ska ner här antar jag. Ja, jag vill jättegärna komma ut ur röret snart. Hopp! Och så tvärnitar jag när jag landade. Alltså. Och så var det någon som landade på mig. Okej. Okay. Jag ligger på 13:e plats här, så det... Det var någon som körde in i mig. Åh, oh, fy fan, det här kommer ju... Nu kommer sladda. Nej. Hopp! Jag körde rätt in i mig, Softis. Dra... Ja, jag åkte ut. Åkte ut här! Gjorde jag. Jo, jag låg där. Jag ligger 6:a nu. Hur känns det då? Ja, jag ligger 10:a. Innan jag åkte ut låg jag 13:e. Jag vet inte vad som hände. Nej. Jag tog 3 platser när jag åkte ut. Det gjorde jag. Ja. Så ska det vara! Han också! Jag undrar vem det var som kände att... Att han, oh! Den där, han är i vägen. Oj, vad jobbigt det är att åka så här på väggen. Är det jättelång wallride? Ja, det stod ju lång wallride visserligen. Jag gillar inte att jag hamnade så jävla efter. Ja, den var ganska lång faktiskt. Den var väldigt lång. Det var en av de längsta wallridesen jag åkt i, tror jag. Ja. Fast den var lätt. Och det tackar vi för. Det var den. Det tackar vi för. Och det här, alltså de här rören är ju så äckliga. Ja. Tänk om den hade varit helt svart, ingen textur. Åh, fy fan, då det hade ju varit noll koll. Då hade man ju liksom flytit i rymden, typ. Ja. Åha, vad är det här? Åker jag uppåt nu, eller? Jag tror jag åker uppåt, jag vet inte riktigt. Oj, här var det stopp. Jaha. Är det bra eller dåligt? Åh, jävlar vad jag kraschlandade. Ja. Landa på hjulen och ändå bara studsa upp och fladdra runt. Vänta nu, det är 2 varv kommer på. Ja. Nej! Jo, det är visst 2 varv. Kör nu ut genom starten så åk inte på sidan. För då kommer du krascha rätt in i väggen. Åk rätt. Rätt ut bara. Genom sista lappen där. Nu har jag åkt igenom målet. Ja. Ja. Du åkte rätt fram antar jag. Jag skulle försöka åka upp på wallriden direkt där. Alltså på väggen? Ja, det var inte bra för att då kraschade man för att väggen var så... Aha. Felplacerad. Fan vad jag inte fattar någonting! Vem fan gör det? Ja, det här var så jäkla äckligt. Åh! De här sträckorna var ju lite bättre i alla fall. Ja. Då vet man ju vad som är fram och bak. Men de här andra, de är ju så äckliga. Man blir snurrig av det här. Ja, jag blir så fruktansvärt snurrig av detta. Jag vet inte vart jag är. Vad gör jag med mitt liv? Jag har ingen aning. Whip it! Ja. Eller, ja, det är du, ja. Jag tror jag skulle landa utanför. Det gjorde jag. Du åkte till höger, eller? Ja, jag var så jävla nära på att åka där och landa till höger. Jag skulle boosta ner och så boostade jag åt sidan. Det är fel. Ja, det var fan... fan, inte rätt. Jag har en snokråka alltså, tror jag. En groda, eller vad heter det? En groda. Ja. En liten padda. En liten padda, ja. Ja. Fy fan vad långt bort checkpointen var, kan jag tala om. Det var jättelångt bort i röret. Aj då. Ja.
det var dumt. Bunny, det där gjorde du med flit, ditt jävla aber. Bunnyn? Ja. Nej. Fy fan ta det, Bunny. Tror du det? Det där var riktigt jävla fult, var det. Är det så? Nu kommer alltså, det här. Fy fan. Du sprängde, såg jag. Ja. Wow, här var det bilar. Besvikelse som uppstår när man folk har varit med i vårat crew hur länge som helst och inte kan... Sorry, fuck off. Nu börjar du prata tyst här, nu vart du deprimerad, ja, det hör jag. Förbannad, alltså. Det hör jag. Nu tycker jag nästan synd om dig. Vad fan. Ja, nästan i alla fall. Fuck sick. Oj, vad är... Ja. Arg jag blev. Jag har på en gång också. Ja, tog inte, tog 5 minuter, vi är inte ens klara med första banan. Åh, oh, jävlar. Nice. Ja. Men det var ett bra race. Ja, det var det. Det var, nej Karven, det var, ja, det jag såg ju precis att det var bra. Det var faktiskt bra. Det var bra gjort. Men det kan var svårt man, i rören. Kan man bara få komma i mål nu som fucking fjärde plats? Fy fan alltså. Och jag ligger 8 här. Det är nog det bästa jag har varit, tror jag. Ja. Ja, så det går ju inte... Fan, det gick att boosta över slowness-grejen lite grann. Och där sprängdes de framför mig. Nej, men lägg av. Precis framför mål. 2 checkpoints innan mål, dock. Den var inte så bra gjord. När man ramlar ner ifrån... wallriden ner på en sån här gul... Som en sån uppboostare. Ja. Där var det väldigt svårt att landa på däcken. Vad gör Felleboy? I do not know. Ser du? Jag ser. Jag tror att han har problem. Jag tror det jag bara. Vi tar en liten paus. Åh, oh, fy fan. Och är tillbaka! Fy med fan. Race 4. Men var det heter nästan Craven, tror jag heter han som gjort att det var. Det var nästan Karven. Bam! Jag trodde det stod Karven för faktiskt. Ja, du sa Karven. Där har Karven gjort massa race. 3-4 race. Ja. Karven har inte gjort något utav dem. Jag bara, nej, Karven gör väl inga race. Du vet ju sig inte det, men jag tror inte det. Undrar. Ingen bild av det. Kolla nu vad det står snart. Att det står sorry. Åh, fy fan vad smalt. Åh, kan jag sluta? Håll på. Jag tycker vi ska köra de här reglerna som vi körde för ett tag sedan när man fick köra in i varandra. Jämt, så att det inte blir något sånt där. Sri. Ja, nej, men så att man vet att man får köra in i varandra, punkt slut. Liksom. Ja, du tänker så. Ja. Du bara kör någon kontakt jämt. Ja, det är bara alla kör in. Vi kör de reglerna fast med någon kontakt. Alla får köra. Wow! Vad i helvete var jag flaxa iväg? Dra och fanders. Och alla andra med. Ja, inte han som låg för. Ah! Det var en boost precis innan. Vad trevligt. Det går inte så bra för någon här, tror jag, just nu, tror jag. Nej. Det var jag jätteoförberedd på att det skulle vara en boost där. Wow! Varför kommer det massa bi? De kommer inte upp för backen. I see. Varför gjorde de inte det? På. Det var ju jävligt udda. Ja, de fick säkert sladd eller någonting. Jaha. What way? Gissar jag på. Jag kan tänka mig det. What way? Var det ett race varv här? Ett varv, men det var långt. 7,5 eller något sånt där. Här kommer... Någon som hoppar över mig här. Hur känner jag för det? Hoppar över mig här? Hoppar över mig? Då bara. Känns inte bra. Vi pratar med polski nu igen. Oj, är det folk som kommittar? Ja, oj då. Vem är det som leder? Nej, här var det en nedsaktig grej. Just det, det där, han skrev hur man uttalar det där namnet. Vem? Han som leder. För vi har alltid problem. Ja, men titta. Nej. Inte nu. Fan, vad är det han skrev?
Latio tror jag det var. Latio? Nej, Latio, franska. Le. Latio. Jag tror det var så. Oj, här är det vatten. Vi har sagt något helt annat. Latio. Noll eller någonting. Ledetio. Fasen vad vatten det var på vägen. Ledetio. Ledetio. Ja, kan jag få komma i fatten här eller? Ah! Hade ju varit väldans trevligt. Hova! Brace yourself inte... för skitkvalitet på YouTube. Ja, precis. Nej! Är det bara för mig det blir dålig bild i rören? Nej, det är för alla. Jag kom precis inte över så jag glider ner för det här jävla röret. Ja. Det är YouTube som inte kan processa bilden när det blir så här extremt mycket detaljer som det är här i röret med alla hål. Just det. Och det därför tar vi gärna custom race som ni gör utan såna här rör eller med väldigt fuck lite. Fuck my life. På grund av det. Ja. Oj. Just det. Oj, vad fasen var bra jag klarade mig. Jag klarar mig inte i det här. Fast jag snurrade och landade på taket så klarar jag mig ändå. Oj! Väldigt bra. Oj. Oj. Jag tror inte man ska köra så fort i de här rören. Nej, det känns inte så. Var du som kom och tuta där och flög rätt det in i en vägg? Det tror jag inte. Jag är långt bakom dig. Jaha. Där. Jag trodde du var precis bakom mig. Kraschar jag igen. Krascha som vi kraschade och försvann. Som in i väggen. Jaha, okej. Okay. Man vet aldrig. Nej, det gör man faktiskt inte. Du lät så jätteledsen när du sa det så jag tänkte att... Nej, men du, jag var ledsen när jag sa det. Du var det? Jag var ju ledsen! Åh, fy fan. Var tog han vägen? Gick han i mål? Nej. Var tog han vägen? Han som ledde alldeles nyss. Jag vet inte. Inte jag heller. Weird! Ledde Theo, menar du? Nej, Grex. Ja, oj, för Ledetio har kommit där bak, precis. Jaha. Vänta, var ska jag? Var ska jag? Och vad dum jag är. Vad jag är så dum i huvudet. Fy fasen, vad jag är dum i huvudet nu. Oh ja. Du anar inte. Nu kommer Grex jag. Vinner ju här. Nej, men nej. Man ska väl in i röret. Ja då. Jag fick beslutsångest. Jag visste inte vart jag skulle. Nej, det visste inte jag. Jag vågade inte åka in i röret. Och så blev jag omkörd 10 meter innan målet körde han om mig. Och jag skrek. Jag höll på att svimma där. Jag vart så jävla snurrig i huvudet. Svarta för ögonen. Åh, vad roligt. Jag är för gammal för att hålla på så här. Jag inte skrika. Roligt. Nej, det var inte så jävla roligt. Sumpade jag etta platsen. Ja. Ja. Ja, men jag vet, jag känner, det var exakt så jag kände på förra banan förutom att jag var sumpad den ut, utan jag fick stock i röven. Ja, men det här var mitt fel. Jag blev raped på min första plats. Ja, men det här var helt mitt fel bara, det är ju det som är det jävliga. Jag har ju ingen att skylla på, jag kan inte skylla på någonting. Nej, jag gillar ju att ha någon att skylla på. Ja, det... Ibland så skyller jag på mig själv. Jag önskar att jag hade någon jag kunde skylla på. Men nej, tyvärr. Men idag har jag faktiskt haft många andra att skylla på förutom mig själv. Åh jävlar. Ja, det här racet, rören var lite... Det var inget flow i det. Nej, vinklarna var inte så det är jättebra i rören här faktiskt. Nej, man kanske skulle ha kört lite saktare. Man ska komma med något kreativt, så får man kanske säga kolla över vinklarna i rören. Ja, precis. När du tar från en höger till en vänster kurva till exempel i rören så liksom small man bara rätt in i väggen. Ja, lite så är det. Så skulle man kanske inte köra med custombilar, det vet jag inte. Nej, det hade ju kanske i och för sig hjälpt. Mm. Vi tar en liten paus. Oh. Sådär som! Då är vi tillbaks. Ja, på en tysk bana. Deutschland über. En dysk. En duschbana. Den där väggen gillar jag nog inte i kurvan där direkt, så jag ser ut som att jag kommer att fastna där. Det känns som att jag kommer hoppa över den. Hoppa över den? Två lapp var det. Just det, man kan ju hoppa med den här bilen. Två lapp. Oj, varför hoppar de bakom mig? Jag vet inte. Två lapp var det, såg du det Softis? Nej, det var det ja, just det. Det har du helt rätt i. Ja då. Ja, det här blir spännande.
Åh nej, kommer den där kurva igen som vi pratade om precis. Ja. Fast det, alltså, det gick inte så fort. Ja, det gjorde det faktiskt. Den gick att ta. Oj, vad jag inte fick någon fart här. Ut ur röret? Ja, jag missade första boosten. Ja, det är ingen fara. Det, oj, det är så... Jag missade första boosten. Man är så jäkla högt upp så det gör inget. Åh nej! Woohoo! Hoppa ner, hoppa... Oj! Här var någon som kom hitta. Ja, det var det. Hur fasen landade han då? Ja, han landade nog på backen tror jag. Alltså på vägen. Inte på vägen rättare sagt. Ja, på... ju inte på banan. Mm, precis. I see. Woohoo! Åh, här möter vi folk! Ficklar. Mötte... Det är någon som landar, softies! Ja, det... Märkte det. Märkte det, hörru. Oj, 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 oj! Ja, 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 ja. Ja, vad du säger. Åh, vad slö den här bilen var när den inte var trimmad. Nej, jag lämnar nog gruppen igen. Ja, det gjorde du helt rätt i. För alla började krocka här. Okej! Okay. Nej, fan! What is this? Fan, jag tryck på fel knapp. Fan, jag ligger rättare. Du gör det, va? Det gör jag också. Ja. Fan, vad coolt att man skulle svänga i luften där. Ja, den där gillar jag. Jag tryckte på fel knapp där, så jag höll på att få panik. Jag tryckte på tutan som vanligt. Oj. Av någon anledning, fast jag har kört med den här bilen så många gånger. Kommer jag klara det här? Ja. Jo då. Det var nära. Ja, jag vet inte om jag kom... Jo då. Det var precis att jag kom upp där. Me as well, me as well. Det känns som en cool bana. Den var helt nygjord. Alltså jag hade nog väl haft kasten på den här tror jag. Jäklar vad det går segt i backen. Jag kommer inte upp knappt. Det finns ju boosters. Nej. Inte så hjälpte något. Nej, men du kan ju hoppa så snabbare. Du hoppar ju framåt. Jo, men när man landar så. Åh! Jag är i röret. Jag kommer knappt upp här. Jag är också i röret. Här går det upp för jag. Åh. Men fy fan, står ju nästan still nu. Vad töntigt. Hoppa då. Nej. Åh! Det här är ju så värsta fallskärmsracet. Kör inte på mig med min fallskärm nu. Aj, vad gör du? Vänder mig upp och ner! Åh, jäklar, vilken cool fallskärmsrace det. Han vände på mig. En körde alltså... på med min fallskärm och då vart jag vänd. Coolt. Det tycker jag ju knappast. Nu körde jag på karven här. Förbannat vad jag voltade. Jag tappade fallskärmen när jag körde på han. Ja, man gör det. Vart är marken? Där. Tryck ut en fallskärm till. Ja, jag gjorde det. Vad konstigt det såg ut. Jag fick liksom, jag tappade begrepp om hur långt det var kvar. Ner till marken. Åh, herregud. Nu ja, visst. Nu hamnade jag på den röda cirkeln här. Åh, fan, nu är det en lång uppförsbacke här. Åh, oh, tack. Jag var jättedum att hoppa upp för hela den och vart omkörd. Det gjorde omkörd. Jag med. Ja, fan också. Hoppa över boosten. Ja, men exakt det gjorde jag med. Åh, oh, jag tänkte nu jäklar ska jag hoppa här. Och sen missade jag boosten. Åh, oh, vilken tratt. Nej, det var fasen. Nu hoppar jag ju röret. Fick för mig att det var raketbilen. Åh, oh, vad dum jag. Ibland är jag dum. Sanslöst. Oftast är jag inte dum. Nej, det är faktiskt inte. Två var alltså. GG. Ja, ah, jäklar du. Det var du ju faktiskt. Det har du faktiskt helt rätt i. Det hade jag... Oj. Oh, jäklar! Han... Jag nudde en! Alltså bara snek. Och han bara pjonk! Hoppar runt och gjorde 180. Ja, men det är någonting med de här fallskärmarna alltså. Nej, men vi var på marken. Jaha. Wow! Har du hoppat ut i röret vid målrakan där än? Ja, jag har inte kommit till målrakan dock. Nej, det jag hoppade ut ur ett rör hoppade jag ut. Nej. Du är inte på varv två alltså? Jo, det är det. Ja. Fick du boosten i luften när du hoppade ut i röret där? Nej. Du fick inte det? No. Det fick jag. No, det var vart ett boosthopp där. Det var jättekult. Ja. Oh. Här står det en bil AFK mitt i röret. Det är jag kanske. Det var en rosa bil. Ja, jag har min rosa. Det kanske var du då. Faktiskt. Det var precis efter målet.
Det är ju inte helt omöjligt. Det var ju inte det röret jag åkte ur dock. På det röret efter man har landat. Aha, okej. Okay. Ja, då var det nog inte kan landa på undrar om man kan landa på berget här. Ta fallskärmen och hoppa igen. Ja. Men du kan ju fallskärma två gånger utan att landa emellan. Jo, precis. Men om man vill landa på berget och sen... Och, så att man kan komma i högre hastighet. Jaha, du tänker så att man kör framåt. Ja, för det går ju snabbare än att falla liksom. Ja, oja. Ja, för han ramlar inte ner så jäkla fort direkt. Det funkar. Alltså, gjorde du det? Ja, det var lite läskigt. Ja, för det jag tror det är ganska lätt att få råka få sladd där. Ja, det var det jag fick. Men sen när man hoppar upp och kör... När man hoppar upp och sen kör man fallskärm igen, då brukar den ju växla... Ja. Stabilisera sig så att säga. Ja. Precis. La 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 la. Det går ganska bra för mig. Ja, långsamt det går. Ja, för mig med. Jag ligger rätta. Ja, jag leder också som etta här såklart då. För det är det man gör när man leder. Jag har 12 sekunder till tvåan. Oj. Ja, det är lite udda. Jag vet inte om de krockar på varann och så kanske. Men för mig går det bra. Oj då. Fast det är ju ganska långt kvar på det här racet, så det känns ju som att... Jag körde en YOLO i luften där. Hur gick det här då? Nej. Det gick inte. Nej. Men det känns som att du kommer att ta det här ändå. Alltså ketchupen i den här backen är ju helt vidrig. Faktiskt, jag kommer ju nästan inte ens upp där. Jag vet inte om man skulle haft original, eller icke-custom på den här. Eller så är det ketchupen som gör det. Det är nog ketchupen, det tror jag. Kanske går mycket lättare för de andra. Det gör du nog garanterat. Du vet ju det när man ligger rätta och får ketchup. Det... Ja, nu åker jag nästan på ettan upp i backen här. När man inte orkar. Jag tyckte det var coolt att man skulle liksom fallskärma till checkpointsen i luften. Snälla, det tyckte jag också var ballt. Ja. Det går ju att göra typ så här som där när man hoppar fallskärm i sådana fallskärmsrace eller vad man ska kalla det för. Det går ju att göra med de här också. Man liksom sätter ut checkpoints i luften. Så man bara fallskärmar backarna, liksom i hela racet. Backarna går ju väldigt långsamt för mig också och jag har ingen ketchup. Ja, det gör det. Nej, ketchupen borde ju vara avstängd när du kommer in i en egen. Ja. Borde det vara i alla fall. Sen om det är det vet jag ju inte, men man kan ju anta. Och nej, nu börjar folk komma ifatt mig här. Shoot! Skratta inte. Ja, för nu ligger de bara 4 sekunder efter mig. Jag hoppas att... 4 sekunder. Och det är inte ens samma som de bakom förut. Nu ser jag ju om någon bakom. Fan, kan jag hinna till målet så hade det varit jävligt trevligt om jag fick vinna. Fast det går väl inte. När det går så sakta här. Fast jag tror att det är nära målet. Målet är väl typ här och så är han precis bakom. Fy fan, jag ligger så långt efter. Jag missade checkpointen i luften två gånger. Nej, målet var inte alls här det jag trodde att det var. Nej, det är nästa då, va? Ja. Fasen! Nu har jag bunden precis i röven på mig. Ja, då får du min tillåtelse att knocka bäst fan du vill. Och där fick jag sladd. Och fy fan, det gick bunden om mig 10 sekunder innan målet här. Ja. Ah, fy fan, jag tror vi gick mål samtidigt. Du skulle knockat, vet du. Ja, det nu fy fan vad lika det var det. Där måste jag se tiderna. Nej, han vann. Ja. Med en tiondel. Ungefär en och en halv. Ja, det var allt för idag. Det var det faktiskt. På skärmen just nu ser ni två ikoner uppe i hörnet. Klicka på dem så prenumererar ni på våra kanaler. Och så finns det en video i mitten som ni kan kika in ifall ni känner för det. Så kommer vi att höras imorgon! Hejdå! Hejdå!